Mina år på Helix glömmer jag aldrig. Att man själv kan påverka vad man läser. Lärare som vet vad de pratar om, verkligen bryr sig och hjälpte mig med mina läxor. Jag gick natur och mina kompisar gick IT, ekonomi, teknik och digital design. Jag fick vänner och upplevelser för livet. Helix gymnasiet, för dig med höga ambitioner.